Ja, men hej på er. Här är väl ett fantastiskt vackert litet hus. På baksidan av den här kåken så har vi alltså Ribban Beach. Och nu är jag på ett ställe som jag aldrig kommer ihåg exakt vad det heter. Men här har du Gurrisgården i alla fall. Vadå, är det här något sorts turistprogram idag eller? Nej, det vet jag inte. Men det var så skönt väder idag igen. Så att jag tänkte att jag skulle vara här ute och filma lite och berätta lite om de senaste nyheterna, givetvis från USA och om Donald Trump. Och kanske lite annat runt omkring. Vi får se. Nedanför den där kåken med röda taket har vi ju kåken med svarta taket. Och det är ju det här gamla kända Zlatan-huset. Som han sen, om jag minns rätt, sålde till Kalle Söderberg. Som spelade i Miff Redox bland annat, men mest i NHL och sådär. Vart han kommer från början kommer jag faktiskt inte ihåg. Men idag är det en annan rik familj som har köpt det. Och många av de här kåkarna här nere är ju inte familjehus längre som det var förut. Utan det är mycket konsulat, resebyråer, företag. Sen har de byggt vissa kåkar här som lägenheter då. Och ja, det är ett fantastiskt fint område här i alla fall. Ribersborg. Potatisåkern där borta med de kåkarna. Jag tänkte jag skulle säga ett par saker bara. Jag såg George Clooney, ni vet den här jätterika skådespelaren. Som ju faktiskt var bra i AR och som har varit bra i många filmer tycker jag. Men han beter sig riktigt, riktigt illa som person. Och det tycker jag är väldigt, väldigt konstigt faktiskt. Han var nu hos Jimmy Kimmel häromdagen. Jag såg det på The Benny Show. Och han visade då inslag. Där de pratar om Trumps truth då. Hans tweet så kallat på sin Truth Social. Där han skriver just om att George Clooney då är en svikare. Han är ju kompis med Joe Biden. Och ändå så stack han honom i ryggen och plötsligt supportar han Kamala Harris. Ja, det är riktigt, riktigt otroligt faktiskt. Och då menar ju Trump då på att gå tillbaks till och jobba med tv-serier. Det klarar du av liksom. Du är en overrated skådis ungefär. Fick faktiskt George Clooney in en poäng när han sa till Jimmy Kimmel att ja, men Trump, om du också gör det så ska jag lova att göra det. Och då menar han gå tillbaka till Apprentice. Som han då hånar lite grann. Men folk förstår inte, verkar som. Apprentice gick i 14 säsonger och 12 år. Och det var USAs mest sedda program under alla de säsongerna. 14 säsonger att vara en number one hit. De tiggde och bad Trump när han sa 2014-2015. I'm gonna run for president. Nej, nej, nej. Vi vill skriva femårskontrakt med dig på flera Apprentice här nu. 7-8 säsonger till. Du får vad du vill. Säg en summa. Du får vad du vill. Men han bara, nej, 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 jag måste rädda landet. Jag måste rädda Amerika. Ser ni inte vad galningarna gör? Och på den tiden var det ju Obama. Obama var ju en så kallad lugn och snäll och behaglig person. Som en av mina kära morbröder sa. Och han har så fina kläder. Han är så presidential. Han beter sig så bra. Och han fick fredspriset. Ja, men han startade 7 krig eller vad det var. Och gjorde ingenting för svarta. Jag såg svarta en sån här inslag häromdagen på en mängd olika YouTube-kanaler. Och var man än kommer, spelar ingen roll vilken svart kanal det är. Om det är Doc Rich, om det är A-Dog eller allt vad de heter. När de har paneler och gäster med svarta så ser alla samma sak. Vad gjorde Trump för oss? Ingenting. Han behöver inte ens oss. Han behöver inte de svarta rösterna. Ändå gör han inget annat än att prata om hur stolt han är över att han såg till att den arbetslösheten för svarta var den lägsta någonsin. Obama dubblade den sina första 2 år som president och sa aldrig någonting bra om svarta. Han gjorde ingenting för den befolkningen. Nej, det är väldigt, väldigt märkligt måste jag säga. Och i det sambandet så såg jag också en kille här. Jag vet inte om jag ska länka det faktiskt. En amerikan från Chicago som, om jag ser rätt, promenerar omkring i Ukraina. Och det tragiska med den här amerikanen, det är ju att han pratar kanske ganska neutralt. Att det är jämnt mellan Kamala och Trump och att han tror och hoppas att Kamala ska vinna och allt sådär. Men jag förstår inte en enda som hoppas på att Kamala Harris ska vinna. Ingen av dem i Sverige i alla fall. Och de få amerikanare som jag hört talas om genom kollegor i Florida. Ingen av dem kan svara på frågan. Vad är det ni vill att Kamala ska göra? Eller rättare sagt, vad tror ni att hon kommer att göra? Hon har ju redan visat nu i snart 4 år att hon har förstört landet och som jag brukar säga, världen. I alla fall västvärlden. Hoppas att det inte stör nu här att en plåtnisse står och knackar tak där uppe.
Nej, det gör det nog inte, va? Och så pratar de om hur mycket människor det finns i Ukraina. Att jo, men liksom, vi har råd att kriga 8 år till. Så mycket folk finns det. Men vi kan inte vinna mot Ryssland, för de har ju kärnvapen. Varför ska man då fortsätta kriga? Hur kan man inte vilja ha Trump, som har bevisat om och om igen att han vill fredsförhandla? Alltså det går inte in, jag får inte in det. Jag försöker och försöker att förstå alla som har röstat på Biden, alla som vill rösta på Kamala, men jag kan inte få in vad de menar. Och de kan själv inte svara på det. Jag har en vän här i Malmö, inte jättenära vän, men klassar den ändå som vän. Han har varit i Ukraina massor med gånger. Nu har han inte hört av sig sedan i vintras. Så det är många som oroar sig och tror att han kanske har dött, jag vet inte. Men om du kollar på det här och du vet att du heter S i första bokstaven i ditt namn, så får du gärna höra av dig. För att även om du är en Trump-hatare och en Putin-hatare och en Ukraina-supporter, så är jag ju en människa och jag ser dig som en vän och hoppas att allt går bra för dig där borta. Sen kan jag inte förstå att man inte sätter sig in i hur ett krig startar innan man dömer någon. Och jag kan heller inte förstå hur man kan kalla Trump för clown och det. George Clooney, han sitter där på Jimmy Kimmel och säger: Trump har aldrig varit någon. Han har alltid bara varit ute och raggat brudar. Det är det enda han har gjort. Så kan man säga det till en av USAs mest lyckade affärsmän genom tiderna. Och då kommer folk igen och kommentera här, kanske några stycken, och säger: men han har gått konkurs 3-4 gånger. Ja, men herregud. Nästan alla som har startat företag har gått konkurs någon gång. Vissa kanske misslyckas och inte går i konkurs. Men Trump har lyckats rädda 3 eller 4 konkurser. Han har löst de konkurserna på olika sätt. Och blivit rikare och rikare efter varje konkurs. Så som affärsman, hur man inte kan förstå att han är extremt lyckad. Jag kan inte få in det i huvudet heller. Jag förstår ingenting. Men innan vi går vidare nu här ska ni få se på någonting. Jag har ju pratat många gånger om det här med kranvatten. I världen och i Sverige. Folk har alltid sagt att vi har så rent vatten i Sverige. Varför då, säger jag? Är det för att det är genomskinligt som ni tror att det är rent? Och jag har jobbat och faktiskt använt många, många olika filter för att rena kranvatten. Men det här reklaminslaget som jag ska visa nu, det är extremt viktigt. Och lyssna noga, titta noga och ni kan göra era egna undersökningar sen. Men vårt kranvatten innehåller allt från klor till fluorider till en mängd olika saker. PFAS, ni vet, det är mikroplaster och annat grus och slam och skit och mög. Ni kan ju själv tänka er bara hur vattnet kommer från till exempel en insjö genom rör och ledningar och upp i andra rör, upp i ledningarna och ut i kranen. Och så tror man att det inte skulle behöva filtras då. App, app, app. Titta nu här, så går vi vidare efter det här lilla inslaget, så ska ni få se min söta lilla nuna sen som avslutning på dagens lilla program. Hej så länge. Och de flesta av er har hört talas om Aronia-butiken, aroniabutiken.se. Men de har ju inte bara hälsokostprodukter och Aronia-juicen. De har ju även det här vattenfiltret som jag har. Jag tänkte visa lite grann hur det ser ut. Ja, men ni vet ju att jag har pratat mycket om det här med kranvattnet och varför jag använder det här filtret från aroniabutiken.se då. Jag har ju nämnt tidigare om vad jag anser om smaken på vattnet och vad vattnet innehåller. Och, ja, men jag tänkte att jag skulle visa också hur det här filtret fungerar som jag själv har köpt på aroniabutiken.se. Ni vet att jag har nämnt mycket om de här programmen som handlar om PFAS och annat och ja, vad som finns i vårt vatten och varför det blir renare och godare om man använder det här filtret. Det ser ut så här, om jag bara visar lite snabbt och lätt. Ni ser det på min kran där borta också. Här är 2 vita hål i. Filtret ser ut så här när man har packat upp det. Med ett litet skydd där som man tar av. Snabbt och enkelt. Trycker på det i de här 2 vita hålen. På med locket. Finns både i glas och i metallfärg. Sen puff, monterar på det på kranen. Sen är det färdigt. Rent och gott vatten. Kan det bli enklare? Det bara går rakt in på aroniabutiken.se, så har ni lika rent och gott vatten som jag har. TV Tim Sweden. Och här ser ni ju hur kranen blir när jag har satt på filtret. Och sen ska jag visa hur man vrider på tappen också, så vet ni exakt hur det fungerar efter att ni har monterat det här filtret då.
Och just nu är det rabatt på det här filtret på Ronja-butiken och det ser ut så här om ni tittar på den, en bild här. Ser ni ju där nere också att de inte bara har det här filtret utan en mängd olika produkter. Som sagt, inte bara juicer och hälsokost utan mycket, mycket annat. Titta in på Ronja-butiken.se och köp ett sånt här filter. Ett kolfilter som jag visade och det tar bort en mängd olika ämnen från vattnet som ni inte vill ha där. Och som jag sa innan, det smakar betydligt godare. Och vill man även ha rent vatten när man duschar så har de även ett duschfilter i butiken. Massa härliga, nyttiga, mörka choklad har de också. Kollodialt silver, honung, salter och tvål och tandkräm. Va? Okej, då kör vi vidare. Men glöm inte, gå in på roniabutiken.se. Köp allt vad ni behöver. Plus såklart, det viktigaste av allt, vattenfiltret. Hej så länge! Ja, då är vi tillbaka här på hemvägen. Då vet ni vad ni ska göra. Skynda på. Rabatt hela veckan. Ja, okej. Okay. Nej, men nu är jag ju i Falafel City och kör omkring. Men på onsdag bär jag iväg i alla fall. Då blir det fina videos med trevliga inslag. Lite reseskildringar, kan vi kalla det det? Ni vet ju att jag brukar kalla det reseskildringar. Och ja, vad ska man säga? Det är en kombination av att se till att framtiden ska bli bättre. Även om tiden, alltså nutiden, är väl bra. Men det kan alltid bli bättre. Eller kan det det? Ja, vi får se. Det märker vi allihopa. Har man tur så kommer man också hem till Donald Trump. Det hade väl varit trevligt om ni fick se ett inslag därifrån. Hur nära jag kommer den dagen jag kan vara där. Eller de dagar jag kan vara där om han är hemma. Det vet jag inte riktigt ännu. Men det kan ju vara kul även att bara få komma in och få filma och se alltihopa och visa er som förstår hur viktigt det är att Donald Trumpeten vinner det här valet som kommer nu 5 november. Oj, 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 jag har fått förfrågningar från höger och vänster om att vara med i Sverige. Men inte på SVT faktiskt denna gången som jag trodde. De vågar väl inte ha någon som mig som pratar klarspråk så kallat helt och hållet. Utan det blir väl mer de här andra som, ja ni vet vilka jag menar kanske. Som tyglar sig och håller sig i skinnet och ja, mekar med helt enkelt. Och till och med kritiserar trumpeten emellanåt. Det ska man göra när det behövs men inte i sammanhanget. Vem man behöver i Vita huset. Det är inget snack om vad man behöver. Det går inte att prata om Kamala Harris. Det går inte att snacka om det. Det är så galet. Det är så tokigt. Så det finns inte. Det som är i Sverige då. För att prata Sverige lite grann. Och förresten innan jag kommer in på det. Vad tycker ni om den här skiten då? Vad tycker ni om de här jävla korkarna? Titta. Jävla EU hittar på. Det funkar inte. Man får inte på dem ordentligt. Jag bryr mig inte om de här EU-reglerna. Jag gör så här. Jag knäcker av skiten. Så här. Färdigt. Så blir det ofta en liten bit här då. Ja, tar man och biter av den. Så. Slänger man den i soporna. Vad händer då? Det blir mer plast i soporna. För jag får inte på skiten. Man kan juxa och trixa så går det efter ett tag. Men jag vet inte. Är svensken så jävla korkad? Menar ni det? Att hen, som det står överallt nu. På ATG eller var man än är inne så ska man svara så. Ja, då får ni kolla vad hen tycker. Vad då hen? Det finns bara han eller hon. Jag blir så trött på det. Oh, har ni någonsin tagit en sån här, slängt korken och pantat den? När jag pantat sätter jag på korken. Jag vill kunna skruva på den enkelt. Och jag vill kunna ta av den enkelt. Varför ska allting vara sämre? Varför måste allting bli sämre? Får jag fråga en annan sak? Har ni tänkt rösta nästa val? När är det förresten? Är det 2026? Tänker ni rösta då? Vad tänker ni rösta på? Just precis nu vill jag säga att jag inte kommer att rösta på något av de partierna som sitter i riksdagen. Och troligtvis kommer jag inte rösta på något annat parti heller. För att det händer ingenting. De mindre partierna kommer inte komma in och kan inte påverka någonting. Det slöser i på tid alltihopa. Och de som är inne gör knappt någonting. I alla fall ingenting som är bättre för oss som jag märker. Ja, jag vet att jag har försvarat SD och jag gör det fortfarande till en viss gräns. Att hade det inte varit för dem hade det kanske inte blivit någon som helst förändring i immigrationspolitiken och
ja, allt det här. Men exakt vad de gör och vad de har för planer, jag har noll koll på det. Och sen är det ingen lönt att ni kommenterar så, ja, men de har gått emot det, de är för EU, de har svängt i NATO-frågan. Men det har ju alla andra också gjort ju. Det finns ju ingen som har kunnat stoppa det. Vi har det i avtalet. Vi är med EU. Vi är med NATO. Det är inte det liksom det handlar om riktigt. Jag har börjat inse att det handlar om är, vi säger nu så här, du har en stor jävla lägenhet eller ett hus. Det är dammigt som fan överallt. Men du har ingen dammsugare. Så du säger att det är meningslöst att städa. Nej, det är inte det. Då tar man lite toapapper och lägger sig på golvet. Han är emot dammsugare nu. Han är emot vettextraser. Om jag lägger mig på golvet då, med lite papper och vatten och dra liksom kanterna och listerna och hela golvet, bara dra bort allt damm. Blir inte det bättre än att inte ta bort dammet för hand om jag vägrar använda en dammsugare? Ja, ni fattar vad jag vill komma med det här va? Så även om då SD har fått igenom 40 eller 60 grejer vad de säger och det inte är super sådär och de har svängt i den och den frågan. Ja, men de ligger i alla fall på golvet med papper och vatten och gör någonting åt skiten. Och det gör ju inte de andra. Jag ser inte det i alla fall. Så är det med den saken. Nu är det så här. Jag hade tänkt prata mycket mer om allt möjligt. Men jag hinner inte det på grund av att min resa bär iväg på onsdag förmiddag. Och det är så att jag har massor att göra resten av den här dagen och tisdagen. Så att det här avsnittet blir för att berätta lite grann om det jag gjorde, om Trump och annat runt omkring. Och för att komma fram till den här slutsatsen att jag tror inte jag kommer att rösta nästa val. Utan jag tror att jag kommer bli papperslös. Dokumentlös som de säger om olagliga invandrare. Hålla mig till USA och Trump helt enkelt. För att det som händer här, det är så skrämmande. Så det slöser i på tid tycker jag. Jag kanske ändrar mig. 2 månader innan valet kanske man sitter där igen i paneler och snackar om vem som ska vinna valet och vad som ska hända. Och åtta klöven och hit och dit. Vi får se. Men just nu känns det som att hela Sverige för mig är ointressant. Det som är bra med Sverige, det är det jag har visat er i somras. Våra fina stränder, de bästa delarna av vårt land, ute på landsbygden, sjöar, hav och så vidare. Det finns mycket bra i Sverige med sport och fotboll och hockey och allt möjligt va. Men när vi pratar den politiska biten, krig och våld, olaglig invandring, ni vet, plopphuven, sopsäckar, allting blir bara värre och värre och värre. Allt blir dyrare, allt blir sämre. Jag tror att det finns en chans att det kan bli lite bättre i Europa om Trump vinner. För att han kommer att börja fredsförhandla med Putin och Zelensky. Vet ni vad? Det här är en indikation på vem folk tror ska vinna valet i USA. Bortsett från vad alla snackar om till höger och vänster. Zelensky, han ska träffa Trump i veckan. Varför skulle presidenten i Ukraina träffa en icke-president i USA för? Fan vet vad man kommer behöva göra från och med den 20 januari 2025. Med det sagt, vi ses snart igen från en annan del av världen. Och då vet ni hur jag alltid slutar. Peace, love and understanding. Och förresten, kolla här. En gång till får ni se det här nu. Och de flesta av er har hört talas om Aronia-butiken. Aroniabutiken.se. Men de har ju inte bara hälsokostprodukter och aroniajuicen. De har ju även det här vattenfiltret som jag har. Jag tänkte visa lite grann hur det ser ut. Ja, men ni vet ju att jag har pratat mycket om det här med kranvattnet och varför jag använder det här filtret från aroniabutiken.se då. Jag har ju nämnt tidigare om vad jag anser om smaken på vattnet och vad vattnet innehåller. Och, ja, men jag tänkte att jag skulle visa också hur det här filtret fungerar som jag själv har köpt på aroniabutiken.se. Ni vet att jag har nämnt mycket om de här programmen som handlar om PFAS och annat och ja, vad som finns i vårt vatten och varför det blir renare och godare om man använder det här filtret. Det ser ut så här om jag bara visar lite snabbt och lätt. Ni ser det på min kran där borta också. Här är 2 vita hål i. Filtret ser ut så här när man har packat upp det med ett litet skydd där som man tar av snabbt och enkelt. Trycker på det i de här 2 vita hålen. På med locket. Finns både i glas och i metallfärg. Sen puff, monterar på det på kranen. Sen är det färdigt. Rent och gott vatten. Kan det bli enklare? Det bara går rakt in på aroniabutiken.se. Så har ni lika rent och gott vatten som jag har. TV Tim Sweden. Och här ser ni ju hur kranen blir när jag har satt på filtret. Och sen ska jag visa hur man vrider på tappen också så vet ni exakt hur det fungerar efter att ni har monterat det här filtret då.
Och just nu är det rabatt på det här filtret på Ronja-butiken och det ser ut så här om ni tittar på den, en bild här. Ser ni ju där nere också att de inte bara har det här filtret utan en mängd olika produkter. Som sagt, inte bara juicer och hälsokost utan mycket, mycket annat. Titta in på Ronja-butiken.se och köp ett sånt här filter. Det är ett kolfilter som jag visade och det tar bort en mängd olika ämnen från vattnet som ni inte vill ha där. Och som jag sa innan, det smakar betydligt godare. Och vill man även ha rent vatten när man duschar så har de även ett duschfilter i butiken. Massa härliga, nyttiga, mörka choklad har de också. Kollodialt silver, honung, salter och tvål och tandkräm. Va? Okej, då kör vi vidare. Men glöm inte, gå in på roniabutiken.se. Köp allt vad ni behöver. Plus såklart, det viktigaste av allt, vattenfiltret. Hej så länge!